Fan vad ni var nära då. Tjena, välkommen tillbaka till min kanal. Idag så ska vi äntligen efter mycket tjat testa singelskuggorna ifrån Kaja Cosmetics och deras ögonskuggsprimer. Det här är All Eyes On Me Eyeshadow Primer. Jag har köpt alla ögonskuggor, jag har också köpt alla ögonskuggor till er. Så en av er kommer ha chansen att vinna alla dessa ögonskuggor. Och alla regler för den tävlingen kommer jag lämna här nere. Och du behöver ingenting annat än ett YouTube-konto. Så, vi ska börja. Jag har plockat ut dem med förpackningarna redan, för det här skulle ta 100 år. Låt oss gå igenom dem lite. Först så ska jag säga att jag tycker att det är ett ganska tråkigt färgval av singelskuggor. Vad ska man säga då? Det är liksom ingen, jag fattar att människor som använder singelskuggor kanske bara använder en eller två skuggor. Och då kanske man vill ha mer dova färger, jag vet inte. De ser lite roligare ut i verkligheten än vad de gör på bild tycker jag. Det är 2, 4, 6, 8, 10, 12 skuggor, varav bara 3 skimriga. Det är nog främst det framför hela tråkiga färggrejen som jag tycker är tråkigt. Förstår ni vad jag menar? Alltså att jag önskar att det hade funnits fler skimmer. Men låt oss se då. Det här är i alla fall Bay, som är en ljusare, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Ljusare rosa. Jo, ljusare rosa säger vi. Smutsigare rosa. Den är liksom inte så klar i tonen. Den här tror jag jättemycket fint om. För övrigt har jag läst någonstans att de här är... Jag vet inte varför de släppte singelskuggor i de här. Varför släppte de inte magnetiska? Men de här går i alla fall att återvinna helt. Plasten är genomskinlig och allt sånt där så att det går att återvinna den. Och sen går det då att ploppa ur den här lilla delen och återvinna den som metall. Men skitsamma, good for you. De är också made in Italy. Om ni undrar vad jag tycker om Kajas tidigare ögonskuggor så har jag videor på nästan alla ögonskuggspaletter tidigare. Jag kommer lämna Kajas spellistan här nedanför. Bay i alla fall. Sen har vi en klarare rosa som heter Sugar. Den här tycker jag jättemycket om. Jag gillar ju verkligen rosa ögonskugga. Typ Modern Renaissance från Anastasia Beverly Hills är ju typ en tvärfavorit hos mig. Jättefin. Sen har vi en mörkare rosa, eller en mörka, jo, en mörkare rosa som heter Cherry. Jättefin. Sen har vi Cutie Pie som är en varmare brun. Jag tror att det här är den varmaste in the lot. Ja, det är det. Sedan har vi Stockholm som är också ungefär i samma mörkhetsläge brun, men det är en mer neutral brun. Jag måste säga dock att jag gillar förpackningarna ganska mycket. De här är lätta att stapla, lätta med sig, de verkar så sturdy och ordentliga, jag gillar det ändå. Sedan har vi Cuddles som är en ljus typ, ja, vad ska man säga, ljus, I don't know, beige eller champagne eller något skit. Sedan har vi Bambi som är en kallare brun. Den här skulle också vara superfin som en kontor på många hudtoner. Lite mörkare än mig. Och jättefin som också som en brunfärg på väldigt många. Om man gillar puder. Sedan har de också en svart som heter Marrakesh. Den här ska jag absolut testa. Den här är jag skeptisk till. Vi får se om den är mörk nog. Sedan den sista ljusaste. Den var alldeles slagit upp lite men jag tror inte att den är sönder. Det låg bara lite spill på den. Det är Mykonos. Som är en ljus också. Jag vet inte riktigt. Jo då, det var ganska stort hopp mellan dem faktiskt. Måste ändå säga. Här är det egentligen vad man föredrar eller hur mörk man är. Sedan är det 3 stycken skimmer då. Och det är Love. Det är Amore. Och det är Precious. Och jag tänkte att jag kan prata om dem i en och samma klump. De är ungefär lika mörka. Jag vet att de inte ser det ut, men de är faktiskt ungefär lika mörka. De har bara 3 otroligt olika. Jag skulle säga att kanske att den här är lite mörkare, men egentligen inte. Om man skulle titta på en skala. Men det här är i alla fall skimmer. Och det är verkligen gjort för en typisk klassisk brun sotningshistoria liksom. Men det är ju väldigt Kaja med det här klassiska. Så jag tror att det blir bra. Men idag ska vi alltså testa dem. Men vi ska börja med Kajas All Eyes On Me Eyeshadow Primer. Jag behöver någonting vasst. Det jag kan säga på rak arm. Det är att jag gillar inte genomskinlig ögonskuggsprimer så mycket. Med det sagt så finns det flera stycken som jag gillar att använda med. Primer Potion från Urban Decay, Smashbox 24 Hour. Fin ändå. Max 24 Hour är också jättebra. Men jag tycker de tenderar att funka bättre på en oljig hudtyp. Och jag gillar ju då en kladdigare ögonskuggsbas för att jag gillar mer ögonskugga. Personlig preferens. Jag gillar verkligen att det kommer med en sån här. Är den inte genomskinlig?
Jo då, det är den nog. Den har nog bara lite tint. Jag undrar hur den här skulle se ut på någon som är mörkare än vad jag är. Om den här är tillräckligt tintad att man skulle störa sig på det. Jag orkar inte leta fram mina Kaja ögonskuggpenslar. Bara för det tog ett tag igen. Det här är Kajas E19. Som jag tycker super mycket. Alltså de är superbra. De här från sommarkollektionen är supertrevliga. Jag tycker att ögonskuggpenslarna har verkligen jag växt in i. Mer än vad jag gillat ansiktspenslarna. Med det sagt så tycker jag att de är för högt prissatta. Jag gör verkligen det. Det är ingenting speciellt och de känns ganska plastiga och billiga. Jag har många andra märken som är betydligt billigare än Kajas. Som både känns och upplevs som lyxiga. Med det sagt så måste jag säga att det är ganska hög kvalitet på penslarna. För att jag har använt dem mycket. Och de har hållit formen. Inte tappat några hårstrån, ingenting av alla tvättar och så. För jag tvättar alla mina ögonskuggspenslar. Efter en användning. Jag skulle säga att den här ögonskuggsbasen är väldigt, väldigt lik Urban Decay's Primer Potion faktiskt. Med det sagt så vet inte jag om jag tycker att det är en bra sak. För att jag tror nämligen inte att de här ögonskuggs... Jag gissar bara, jag tror inte att de här ögonskuggsformulan är tillräckligt pigmenterad för att kunna jobba med det. Men det kanske bara är personlig preferens. Jag kommer jobba lite annorlunda idag. Inte för att det ändrar hur jag testar dem, men... Eftersom vi har en annan ögonskuggsbas än vad jag brukar börja från mörkast till ljusast. Idag ska vi börja från ljusast till mörkast. Så jag kommer ta en stor fluffig pensel, den här är från Hickat. Och sen kommer jag gå in i Mykonos. Och så ska vi se. Jag börjar med att lägga det här över hela locket egentligen. Fokusera mest på min, alltså globlinje. Alltså hela vägen här, om jag gör det långsamt en gång. Där. För att det är där jag ska blända mest. Så det är där jag vill att ögonskuggan ska vara fäst. Och varför börjar jag då med ljusare skuggor? Jo, för att ögonskuggsbasen är inte färgad. Och jag har ganska mycket, som ni ser, nu har jag lagt skugga som ni kanske såg nyss. Ganska mycket pigmentering på mina ögonlock på grund av mina eksem och på grund av att jag bara har mycket färg där, mycket så här ådror och så. Och då är det otroligt, då tycker jag om att lägga en ögonskugga så här över hela. Med det sagt så är den här faktiskt en jättefin färg. De slår upp ganska mycket pigment i den här. För mig är det inget problem. Viktigt att komma ihåg att de kommer att slå upp ganska mycket. De är ganska torra. Det är inte att jag säger, använder ord som torra och så. Det är inte någonting negativt. Det är bara personlig preferens. Mykonos, jättefin. Däremot så hade jag då spontant, som är så här ljus som jag är. Och jag är väldigt ljus. Jag hade önskat en ljusare, för jag har nu ingenting att highlighta med. Det var den ljusaste skuggan med allting. Om jag nu då vill highlighta till exempel under ögonbrynet och så, då finns det ingenting här som jag kan göra det med. Och det är a little bit of a problem. Jag har också ganska mycket aktiva eksem på det här ögat. Jag vet inte hur mycket ni ser, men det har jag. Så vi kommer recensera skuggorna framförallt på det här ögat. För att det inte riktigt schysst mot någon ögonskuggformula. Och när jag är så himla torr på det här locket. Speciellt inte när vi jobbar med majoriteten matta skuggor. Superfin färg. Ögonskuggsbasen känns också jättebra. Med det sagt, jag önskar att det fanns en ljusare skugga än Mykonos. Jag gillar ju ändå ganska varma ögonskuggslooks. Det är inga hemligheter att rött, orange, gult och så är min favoritfärg på ögonskugga. Så jag kommer ta den här som heter Cutie Pie och samma stora fluffiga pensel. Och nu är det ju svårt att veta då hur pigmenterad den är, så jag doppar inte för intensivt. Det ser ut som att den här skulle kunna vara ganska pigmenterad faktiskt. Okej, det var den inte. Återigen, det är ingenting negativt. Jo då, men ganska ändå. Det viktigaste med en skugga som inte är så jättepigmenterad, det är att den går att bygga upp. Och det ser spontant den här ut som att den skulle kunna göra. Den här skuggan nu då kommer bli min första transition shade. Och det betyder alltså att jag lägger den på ett ganska stort område. Därav den ganska stora fluffiga penseln. Och drar ut den ganska högt. Jag vill dock komma ihåg att man ska lämna lite mellan brynet och ögonlockskuggan. Vi har pratat om det tidigare att jag tyckte att Kajas ögonskuggor är inte pigmenterade nog och det blir fläckigt för att man försöker bygga upp dem. Den här däremot ser fantastiskt fin ut. Inga fläckigheter än. Kom ihåg att jag inte har lagt någonting på locket utan nu fokuserar vi här uppe. Det är inga som helst, ja kanske. Jag vet inte. Och jag vill också säga det för att kritiken brukar ofta vara, men det är ju, men...
Du brukar använda en annan typ av ögonskugga etc. Eller ögonskuggsbas etc. Men jag vill verkligen poängtera att Kaja släppte de här två stycken sakerna ihop. Med andra ord, de är gjorda för att funka med varandra. Och jag vet vad jag gör. Jag vet inte hur många människor jag har sminkat. Och jag vet inte hur många gånger jag har sminkat mig själv. Jag vet precis vad jag gör. Och jag vill inte höra någonting om att men testa ut den här ögonskuggsbasen etc. De ska funka ihop. Det är bara så. Jag kan säga medan jag bländar på det här ögat att den här ögonskuggsbasen funkar inte för mig med eksem på locken. Och när folk säger då, men jag kan aldrig sminka mig för att jag har eksem på locken. Jag kan det. Jag har haft eksem på mina ögonlock hela mitt liv. Och under hela tiden jag någonsin har sminkat mig. Det finns ögonskuggsbaser för mig. Det här är inte det. Det betyder inte att det är en dålig ögonskuggsbas, men det är inte för mina ögonlock med eksem. Det här ser ganska kaos ut. På mina ögonlock. På båda ögonen. Mina som sagt eksem är på det här ögat. Jag har typ inga på det andra. Har aldrig typ haft det. Vi får se hur matte blir över tid. Den här tyckte jag jättemycket om. Det här var så cutie pie. Bländade jättefint. Har en jättefin tydlig färg. Jag gillar det. Hittills. Vi får se. Jag tror att jag hellre vill använda den här. Innan den svarta. Än den här som är så här. Den här är lite för kall. Det här som heter Bambi är lite för kall. För min personliga smak. Om jag inte gör en jättekall look. Och då vill jag ha vitt och grått liksom med. Men jag tror att jag tar den här då som heter Cherry. Jag tycker den är jättefin. Och sen så kommer jag som sagt ha svart och så. Så att jag tror, ja jag vet inte. Jag testar den här nu först tror jag. Jag tar favoriten Sigma E25 för den här skuggan. Så den får bästa möjliga. Samma sak här. Slår upp ganska mycket. Inte superfarligt. Ingen av skuggorna har ramlat ner speciellt mycket. Jag vill också säga att jag är inte alls försiktig. För jag har inte gjort min ögonskuggsbas. Nu kommer jag börja här i ytterkant och jag börjar bara och svepa den in. Den här var fin. Den är inte så jättepigmenterad. Vi ska se om den går att bygga upp. Emotion när man ska bygga på skuggor på varandra är klapp, dra, klapp, dra. Oj, nu drog jag väldigt långt här borta. Men spelar ingen roll, jag ska ändå svepa upp det sen för jag ska göra en sotad line tänkte jag. Men ni förstår vad jag menar. Alltså... jag vet inte, nu försöker jag tänka att jag är en person som gillar en lite mjukare typ av look och typisk så här klassisk party look. Det här är väldigt mjukt. Du får ju inget typ av superpigment med en sån här typ av skugga. Gör det någonting? Nej, kanske inte. Men jag kan liksom inte bygga upp den mer. Alltså jag får inte, även om jag lägger på den så här på någonstans där jag inte har lagt någon skugga tidigare. Så får jag inte speciellt mycket pigment. Är det hela världen? Kanske inte. Är det hela världen för mig? Ja, jag tycker det. Problemet är... problemet är att det finns två olika smaker när det kommer till ögonskugga. Människor som gillar en väldigt, väldigt poppig ögonskugga som vill att det ska vara väldigt pigmenterat och sen blända ut det. Och människor som vill att man ska bygga upp skuggan och kunna ha det väldigt mjukt eller väldigt intensivt. Men det här är liksom... Det här blir nästan... Alltså, kolla här hur mycket det har... Jag hoppas att ni ser hur mycket det har slagit upp i den här. Jag gnuggar liksom. Och jag får, alltså jag är inte i närheten av pigmentet i den här, förstår ni, på mitt lock. Och det tycker jag är lite tråkigt. För att de har fått ganska mycket kritik om inte jag tror rätt på, eller om inte jag missminner mig liksom, på sina ögonskuggor tidigare. Och det här känns precis som deras tidigare ögonskuggor. Ingenting speciellt, ingenting så, men... Inte någonting dåligt men inte heller någonting speciellt. Så borde man definitivt kalla det. Och de här är inte jättedyra tycker jag. Det här är, de har inte långt, nu kommer jag inte ihåg exakt vad jag betalade för att jag köpte dem ju vid lansering och det är ganska långt efter lansering nu. Men de är inte mycket dyrare vet jag att jag reagerar på en typ L'Oreal, Maybelline. Vad har mer för, ingen har ju typ singelskuggor längre. Men de är inte mycket dyrare än det. Och det tycker jag att Kaja ska få liksom... ett bra, för att jag tycker att de är bra prissatta. De hade inte kunnat vara mycket billigare, då hade de ju aldrig mer sålt ögonskuggspaletter än att till exempel. Jag tror kanske att ni ser där hur mycket det faktiskt har slagit upp. Och då har jag betett mig precis som jag hade gjort med vilken annan ögonskugga som helst. Och det får man ju ta och göra vad man vill med. Ja du. Ja men alltså det ser väl bra ut. Det ser bara väldigt, väldigt doft ut. Och det är väl det Kaja kanske går efter. Jag vet inte. Nu ska vi ta en skimrig på locket innan jag gör själva den sotade delen. Det här är Amore som är deras shimmerskugga. Och nu har jag betydligt högre förväntningar. För att jag tycker att skimrarna
om inte jag missminner mig alltså. Gå gärna och titta på de andra videorna och berätta hur fel jag har. För det första slår inte alls upp lika mycket pigment. Och det är ingenting bra när det kommer till skimmer. Den borde vara krämigare. Skimren har varit finare än de matta tidigare. Titta, den här var ändå jättefin. Nu fokuserar jag på den. Ja, fast den är jättefin, var väl ändå att ta i, Margareta. Ja, jag tar tillbaka det. Den här var ändå fin. Och jag fokuserar på den rörliga delen utav mitt lock. Alltså det som flyttar sig när jag tittar uppåt och neråt och så. Så lägger jag det då på locket. Och som sagt, här ser ni då att det blir inte så jättefint på mina eksem. Men det behöver ni inte oroa er över. Jag ska inte recensera baserat på det. Jag recenserar på baserat på den andra sidan. Jag tar lite grann utan den skimrar på en fluffig pensel bara. Eftersom jag inte gör ett cut crease eller något så ska jag bara dra ut det här lite grann i kanterna. Ja, det försvinner ju typ. Nej. Fan i helvete, satans jävla piss. Förlåt mig, jag blir så jävla besviken. För att jag tänkte ändå, nej men jag ger Kaja en chans till. Låt oss fortsätta. Nu kommer alla bara vara gnälliga. Bara, du gillar inte Kaja. Jag gillar jättemycket från Kaja. Men alltså, vad är det här? Kolla. Jag har alltså inget konstigt på det här ögat. Jag har typ inte heller någon ögonskugga under som stör. Frågan är om jag ska testa med en mist. Jag har Hiccups mist som står här, det spelar ingen roll. Men de här är så jävla tråkiga. De är inte fula liksom, de är bara tråkiga, den här försvinner ju bara. Jag tar lite grann på den här. Jag låter den bara torka en sekund. Och sen... Ja, bättre blir det ju, men inte mycket alltså. Hur blir det om jag gör med fingret då? Nu gör jag. Det här, så här mycket skulle jag aldrig kämpa för någonting annat än Kaja. Och det är bara för att inte jag vill höra från er att jag inte har gjort allting. Okej, jag vet inte ens vad jag ska säga. Kaja hatar redan mig. Ni hatar redan mig för att när jag är positiv mot Kaja. Och ni hatar mig när jag är negativ mot Kaja. Så nu orkar jag liksom inte ens låtsas. Jag orkar inte sugarcoata. Jag orkar ingenting. Utan jag tycker att de här skuggorna är dåliga. Jag tyckte att de matta var okej. Jag tycker att den här skimriga är katastrof. Med det sagt så vill jag bara swatcha en. Nej, här är ju lika tråkig liksom. Jag förstår inte. För Kaja gör otroligt hög kvalitet på sitt smink. Men ögonskuggor alltså, där borde de byta fabrik tycker jag. Nu kommer jag bara lägga en eyeliner rad. Jag ska inte, alltså jag ska sota med den svarta sen. Men jag lägger en bas för den svarta. För kanske förhoppningsvis att det blir lite bättre. Så nu gör jag bara en, jag gör inte själva vingen då. För jag ska inte ha någon vinge. Utan jag ska bara göra en linje. Och om den svarta nu har någonting, någon kick i sig. Det här är alltså Marrakesh. Då behöver inte jag oroa mig över att eyeliner inte är perfekt. Utan jag kommer börja med, innan jag gör någonting annat. Att bara lägga svart skugga uppe på den här. Och bara börja flicka den här, okej. Fan i helvete satan, vad är det här? Skulle inte ha gjort det, men kolla den är ju inte ens nästan svart. Hur är det här en svart? Den här, alltså jag, när jag gjorde den här typen av look i någon video här nyligen, vad var det då? Då var det en grå som var pigmenterad nog, alltså en matt grå skugga, ganska ljus. Som täckte den svarta linjen. Och här blir den svarta inte ens nästan liksom. Den går ju att bygga upp och det är ju trevligt. Men vill man ha svart. Alltså man köper den svarta skuggan. För att man vill ha en kolsvart ögonskugga. För att göra eyeliner med. För att sota med då i det här. This is not it. Vill man däremot ha en svart för att typ mörka upp luckor med. Sota lite grann. Alltså inte nödvändigtvis en svart sotning. Utan sota lite grann typ i. Typ som i det här, fast man inte vill ha det svart-svarta. Då kan den här funka. Men den blir ju inte svart-svart. Hade inte jag haft någon eyeliner här, vilket jag misstänkte, då hade det här aldrig blivit svart. Utan det blir ju svart för att jag har en eyeliner redan innan. Sedan tar jag en liten blending brush. Och det här har jag också en, det finns en från Kaja som är så här liten, som jag tycker om jättemycket till det här steget. Men jag tror att den är i disken nu. Och sen så i alla fall så gör jag det lite mer ut då i yttercorner nu du, swinglish match. Men du vet här ute i, precis i yttre V1. Och på mitt fall, eller i mitt fall, så känner jag att den tar slut. Om ni ser vart jag trycker in någonstans. Jag vill bara ha lite svartare här så att det inte ser ut bara som en... Jag vill att det svarta ska vara en del utav sotningen, eller vad man ska säga. Inte en svart linje bara. Så ute i det yttersta V1. Oj vad den här.
Alltså jag har både testat och gjort fulare looks än det här. Alltså jag har testat sämre ögonskuggor och jag har gjort fulare looks än så här. Men Kaja kan bättre, jag vet det. Alltså jag vet att det är väldigt mycket, jag har pratat om det mycket på min Instagram story, om att jag har varit illa behandlad och det är väldigt känsligt att prata om Kaja. Men det här är lätt för mig att säga, för det finns ingenting runt det här. De här skuggorna är inte nödvändigtvis skitdåliga. Jag tycker inte att de är för en nybörjare, för att jag tror att det är mycket, mycket, man gör det mycket, mycket svårare för sig själv än vad det behöver vara med så här svåra skuggor. Med det sagt, alla skuggorna är så pass lågpigmenterade. Kolla bara här nu, inte här, för där är eksemet, skit i det. Kolla här, du vet, jag har inte ens rört det här nu och allt skimmer är typ borta. Jag tycker att man gör det svårare än vad det behöver vara. Och det tycker jag är synd. Jag tycker Kaja ska byta fabrik för sina ögonskuggor. Och göra om igen. Because this is not it. Men jag ska nu, jag ska faktiskt gå och spela in en annan video som kommer någon gång lite längre fram i tiden. För jag har lite andra videor, lite favoritvideo, lite sånt som ska upp närmaste dagarna. Eller närmaste videorna. Men jag ska faktiskt testa de här från KVD Vegan Beauty. Tidigare Kat Von D, som jag verkligen vill förtydliga att Kat Von D har absolut nada med företaget att göra längre. Annars hade jag inte rört de här med en tång. Men de här ska jag spela och göra en recension på idag med Weartest. Så den videon kommer någon gång. Men när jag har spelat in det och allting så ska ni få se hur allt smink ser ut. Jag sätter på ett par fransar, försöker vursa till det här lite. Och så får ni se hur det ser ut innan vi stänger av den här videon. Alltså låt oss sammanfatta lite grann. Jag gillar inte ögonskuggsbasen. Jag gör inte det. Alltså den är, nej jag vet inte vad jag ska säga, jag gillar den inte. Jag tycker att den är oljig men ändå torr, förstår du vad jag menar? Framhäver mina torrheter på ögonlocken, men gör också att allting blir lite slip and slide-igt. Nu när jag har haft det här sminket på mig ett tag, för att jag har som sagt filmat när jag har testat de här nya foundationens och så, och varit ute med hunden en sväng och så. Och de sitter liksom inte så himla bra. Och jag måste säga att jag tycker att det är fläckigt. Och jag är ganska säker på att det är ögonskuggsprimer. Eftersom ögonskuggan la sig inte fläckigt från början. Utan de har blivit fläckiga över tid. Och det kan vara jag. Det kan vara jag som har kommit åt och så. Men jag ser fläckigheten på flera ställen. Där jag inte har liksom... Ja. Så att ögonskuggsbasen är så pass. Jag... är inte chockad att jag tycker så, eftersom jag vet vad jag tycker om för ögonskuggsbas. När det kommer till ögonskuggorna så tycker jag att de är otroligt mediokra. Jag hade inte betalat det här priset en gång till. Med det sagt så betyder det inte att det andra människor inte kommer tycka om det här, som gillar den mjuka look och så. Men som ni ser till exempel här på locket, jag har inte rört skimret, alltså 0%. Och då menar jag verkligen det, 0%. Och det sitter typ inte ens kvar. Så nej. Alltså jag tycker inte att de här är bra. Och jag är ledsen att säga det. Kaja har faktiskt väldigt mycket bra produkter. Men de här, it's just not it. Alltså ögonskuggs, eller ögonprodukter överlag har de liksom inte lyckats med. Utan, jag hade bytt fabrik. I'm sorry. Hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Det kommer en Kaja Skin recension också. Jag kände bara att jag ville testa alla produkter lite, lite till. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och var med och tävla med ögonskuggorna. För kanske kommer du tycka om dem mycket bättre än vad jag har gjort. Ha det så bra. Hejdå.